Nåja, innan vi börjar köra och skjuter iväg raketen så ska vi titta in under motorhuven för att förstå hur rocket science-maskinen egentligen funkar. Vad som händer och hur det händer. Rocket science funkar på det sättet att man vevar på en handväv och med hjälp av den här växellådan och de här kugghjulena så får man den här elgeneratorn att snurra. Snurrar man riktigt hårt så får man ända upp till 18 000 varv i minuten. Och då genererar vi el som leds via de här tre kablarna in hit där den likriktas. Och därifrån kan elen fara åt olika håll. Vi kan koppla den så att elen far via de här två kablarna ner i en bytta vatten och vi får igång elektrolys. Och sen i det sista skedet för att få raketen att flyga så laddar vi en liten akku som sitter här inne. Och sen med hjälp av lite elektronik så får vi en gnista i gasen. Och det som händer då är att elen går från den här akkun till en biltändspole. Sen har vi en sån här timerkrets som slår 200 gnistor i minuten. Och det kommer att bli en sån här stående blå gnista. Och sen för lite extra effekt så har vi en blixt från en engångskamera. Och den här lilla lådan som finns här så är en spänningsregulator så att vi inte får för mycket spänning i blixten. Här ser man sen en liten pump och med den kan vi suga bort all luft ur vår raket. För när vi ska skjuta iväg raketen så vill vi att den först är fylld med vatten och sen fyller vi den med gas. Annars flyger den ingenstans. Den här är ju då nere i vattnet. Så mellan de här två spiralerna så går strömmen. Och då går den igenom vattnet. Och då spjälks vattenmolekylen som är H2O till O2, det vill säga syre. Och vätgasen H2, när elektrolysen kommer igång och vi börjar skapa vätgas och syrgas, så bubblar den här gasen upp på insidan av tratten och hamnar här upp i ändan på raketen. Och den sista biten för att få raketen att funka så är de här riktigt små svarta och röda elkablarna. Och det är i det mellanrummet som gnistan skapas. Och den här gnistan är tillräckligt het för att antända gasen som då exploderar och det är det som får raketen att flyga iväg. Thank you.